Hej, välkommen till den fjärde videon om Student Matrix, ett verktyg för att hantera bedömningsmatriser i Google Spreadsheets. Bedömningsmatriser för elever och sånt där. Vi har satt upp en lista med elever. Vi har länkar till bedömningsmatriser för varje elev. Vi har installerat Student Matrix och allt det här. Och jag har dessutom en kopp te. Så vi är helt redo för att köra igång. Nu kan vi tänka oss att jag har haft en diagnos med mina elever. Och jag vill kolla på bedömning här när jag går igenom saker och se hur deras förkunskaper för den här kursen ligger till och sätta lite gröna eller röda rutor och sånt där. Då kan jag göra på det här viset. Eller antingen så kan jag öppna varje matris för hand och göra markeringar och sådär. Och det kan man göra om man vill. Det finns ett fiffigare sätt att göra det på. Om jag går till min lista med matriser för den här kursen. Så kan jag ta matrix stuff och säga add new template sheet. Klick. Då får jag en ny mall här. Så jag flyttar den här fliken sist, så jag tycker att det är bra. Ta sist. Där. Och sen så säger jag byt namn på det här till prov vecka 10. Varför inte? Prov vecka 10. De här grejerna är de som jag har testat på provet. Och då kan jag göra så här att jag säger klick. De här är de elever har chans att få grönt på provet. Och sen så säger jag matrix stuff. Unlock student cells for color, student cell colors for selection. Markera i studenternas matriser att de har haft chans att visa de här kunskaperna. Klick. Nu ska vi komma ihåg att jag har markerat här, kryssat för varje elev så att alla de här matriserna uppdateras. Och jag nu kollar in Cedrics matris. Så har inte den blivit... Oh, jag vet precis varför. Okej, ber om ursäkt. Vi går till konfigurationssidan. Jag tänkte säga att nu kommer den här bli rödmarkerad lite överallt i Cedrics matris. Utom där den var grön. Men Student Matrix vet inte att jag använder grönt och rött ännu. För att markera vad som är testat men inte visat okej ännu. Och vad som är testat och är visat okej. Så vi får gå till config-fliken här. Här nere. Där. Color for unlocked matrix cells. Och color for approved matrix cells. Den ska vi kolla in. Upplåsta grejer som inte är okej sätter vi till rött. Upplåsta grejer som är markerade okej, det är grönt. Så färgkodar jag min matris. Så gör vi ett nytt försök. Ska vi se. Här. De cellerna, markera dem. Och igen, i studentlistan, kryssa för dem eller sätt etta på dem som vi vill behandla. De är markerade. Matrix stuff. Unlock student cell colors for selection. Då rasslar det till. Den går igenom alla elevernas matriser. Och nu ser Cedrics matris ut så här. Den var grön här innan. Så den här blir inte röd. Den liksom återställer inte till röd. För jag hade sett tidigare tydligen att Cedric hade lyckats. Eller han hanterar algebraiska uttryck. Okej. Så jag hade satt det grönt sedan tidigare. Allting annat är nu upplåst. Så att jag och eleven kan se att. Här är färdigheter som han inte har visat ännu. Och jag kan säga att de här röda och gröna tillsammans blir jättekonstigt för mig som är färgblind. Röd och grön färgblind, det flimrar om det. Jätteskumt. Men det är en annan grej. Så gjorde jag med diagnosen. Jag har kört diagnosen och liksom markerar nu för eleverna. Nu har du haft chans att visa vad du kan på de här grejerna. Sen går jag igenom hur diagnosen har gått. Och då kanske jag upptäcker här. Negativa tal har funkat fint. De två. För alla elever. Alla mina tre elever. Då går jag till matrix stuff. Och sen så kan jag välja den här. Four student cell colors. Two selected cells. Det vill säga. Ta den här färgen. Och sätt den i alla elevmatriser. Så går den igenom. I det här fallet alla tre matriserna,
och uppdaterar till grönt. Så du kan se, nu har Cedric blivit grönt här. Sen kollar jag in bråkräkning. Det gick inte så bra. Två elever lyckades okej med det här, ingen lyckades bra. Så den här cellen där, går jag till students. Alice och Bob lyckades bra med det, för Cedric gick det inget bra, att ta bort den här ettan. De två är ikryssade. Prov nummer 10. Den här cellen, klick for student cell colors to selection. Då ska alltså Alice och Bob ha fått gröna rutor där, men inte Cedric. Vi kan kolla. Cedric har inte en grön ruta där. Bob, och vi tar Alice. Alice har en grön ruta där. Och så kan man jobba när man går igenom sen den här diagnosen eller vad man nu har för någonting. Det måste ju förstås inte vara vid prov. En av fördelarna man har bedömningsmatriser på det här viset är att man kan göra bedömningar som blir betygsunderlag lite när man vill. Och det tycker jag är jätteskönt. Så att när en elev visar i klassrummet att han eller hon, Cedric kanske visar någon gång, att han kan räkna med bråk. Jättekul. Då tar jag, öppnar hans matris. Säger, den blir grön här. Och så kanske jag till och med gör så här. Högerklickar insert note. Så säger jag 2013-03-01. Visat kunskaper i klassrummet. Så brukar jag jobba med det. Så är den grön här. Det finns en sak till man kan göra med Student Matrix. Nu har jag min lista här, mitt masterdokument. Om jag tycker att någonting här i matrisen har blivit lite knasigt. Här, funktioner allmänt. Här står det något att kunna. Och jag visste inte riktigt vad jag skulle skriva här när jag skapade matriserna. Nu vet jag att det är läsa grafer. Det är bra. Det är en färdighet. Då skulle jag kunna öppna allas matriser här och ändra det här till så här, läsa grafer. Har jag 32 elever så blir det lite jobbigt. Istället kan jag göra så här. Markera den. Och så finns det ett val här som heter Set Content of Student Cells. Då ska vi se. Då vill jag förmodligen markera alla tre elever. Igen, det här markerar vilka matriser jag vill uppdatera. Gå hit, läsa grafer, matrix stuff, set content of student cells. Klick. Då går den igenom, tick, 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 tick. Klar. Och då står det, läsa grafer här istället. Jättesmidigt. Det är grunderna i vad man har student matrix till. Du skapar alltså listor för dina elever så att alla har varsin matris. Sen kan du ta in nya malldokument till ditt masterdokument. Så här är provet vecka 10. Eller diagnos var det kanske då. Och så kan du liksom sköta uppdateringar härifrån till dina elevmatriser. Hoppas det var någorlunda tydligt. I nästa och sista videon, för den här gången i alla fall, så ska vi kolla på några andra inställningar som finns här i config-fliken. Och se vad de betyder. Vi ses där!